Okej, jag vet inte om jag kommer få ihop det här nu. Det här är absolut en spindel. Jag har aldrig varit... Jag har aldrig varit så här redo för ett nytt år. Jag tror inte ni förstår. Jag har det här året vuxit så mycket som människa, mentalt, fysiskt, spirituellt. Alltså det är så mycket som jag har förstått med mig själv det här året. Och jag tänker ge er en tillbakablick på mitt år, vårt år. Där jag frågade er om ni ville ha en recap på det här året, Best of 2021. Och ni sa ja, och då satte jag mig ner och gjorde lite research på vad jag hållit på med det här året. Och i samband med att jag gjorde det så blev jag så sentimental när jag började kolla på gamla vloggar som jag har publicerat från början på det här året. 2021 hörni, vad känner vi? Är vi taggade? Har vi gett upp liksom? Eller har man nyårslöften ändå fast det är som det är? Men jag har ett nyårslöfte och det är att få långt hår. Ja, nu startar vi den här dagen och det här året. Den här handen, alltså den. Det här är min första vlogg inspelad 2021. Och jag var på en plats i början på 2021 som jag aldrig tidigare upplevt. Och att se tillbaka på det gör mig seriöst tårögd över hur stark jag har varit. Och det är så mycket som jag hållit för mig själv och så mycket som jag strugglat med och tagit mig igenom, helt ärligt. Vilket där och då kändes helt omöjligt. Sanningen är att jag har mått bajs. Jag har mått riktigt jävla dåligt den senaste perioden. Och jag har behövt ta hand om mitt psyke innan jag har tagit hand om något annat. Jag började året hemma i Stockholm och drömde om att åka iväg hit till Costa Rica. Allt jag vill är att flytta till Linnea och Maja i Costa Rica. Jag började sakta komma i ordning i min lägenhet. Fick äntligen min lägenhet att kännas som hem, som en plats jag kunde komma hem till, som gav mig ett lugn, vilket har varit så viktigt för mig det här året. Sen så har jag varit så hjärtekrossad att det känns som att jag gått sönder. Och jag vet att hjärtekross är liksom ett ämne som folk pratar om, det är så många som kan relatera till det. Men när man är i det så är det som att ingen förstår hur smärtsamt det är. Det var någonting under den perioden också som hände i mig själv. Jag tappade min självkänsla, min självkärlek. Och jag förstod att jag kan liksom inte hålla på. Alltså, om jag fortsätter på den här banan så kommer jag kommer inte överleva där. Alltså någonting har skiftats för mig. Och någonting som gör det tydligt är att jag har, alltså min självkänsla är nowhere to be found. Och just nu är inte livet så jävla fantastiskt. Jag tror att självkänsla är någonting som det kommer vara arbete hela mitt liv. Så jag för första gången tog tag i och började gå till psykolog. Och det var så avgörande för mig. Att gå till någon och få hjälp att sortera mina tankar om mig själv. Just mitt självkoncept har varit det som varit så viktigt för mig att alltså liksom få grepp om typ. Så början på det här året var mörk. Nu är jag tillbaka. Singel igen. Jag tänker att jag inte ska gå och bli kär i någon den här gången. Jag tänker att jag ska hålla mig till min plan och hålla mig singel. Jobba på min kärlek till mig själv. Vilket jag tycker att vi alla kollektivt kan göra. Och jag har pratat med er om att jag har haft mycket ångest och att jag övertänker mycket. Men jag tror inte riktigt jag har
pratat med er om hur, eller jag vet att jag inte pratat med er om hur mörkt det har varit för mig just det här året. På ett sätt som jag aldrig tidigare upplevt. Och det har också varit varför jag velat hålla det för mig själv, för att det har känts så naket och privat att dela det med alla. För mig var världen verkligen svartvit. Det fanns ingen färger i min vardag. Det fanns ingenting som gav mig glädje, helt ärligt. Jag mådde så fruktansvärt dåligt och det gör mig ledsen att tänka på. Herregud. Jag trodde verkligen inte jag skulle bli rörd. Men jag har kommit så jävla långt så att det är sjukt att tänka på hur jag mådde då när jag ser tillbaka på hur jag mår idag. Jag förlorade min aptit. Det var liksom världen var grå. Maten var liksom inte tilltalande. Alltså det fanns liksom jag såg liksom inget syfte med något. Jag såg inget syfte med att gå upp ur sängen. Lukas har genom hela den här perioden varit den enda anledningen till att mitt bolag har gått runt, helt ärligt. Jag hade liksom inget minne och jag hade ingen ork och jag hade ingen känsla för att göra någonting för mig själv. I takt med att tiden gick och det blev långsamt vår och det blev ljusare, så började jag ta tag i mig själv. Jag började träna oftare med Emil, som har varit en sån klippa för mig det här året. Min PT har liksom fått upp min glädje för att träna och därmed min aptit som sakta kom tillbaka. Så jag har tränat som en idiot det här året och det har varit så kul. Jag älskar att träna. Alltså jag har verkligen kommit in i det. Jag tycker det är så jävla kul. Jag börjar känna mig så stark. Och Emil är bäst. Så i takt med att jag gick till min psykolog, jag umgicks med vänner som gav mig bra energi som jag inte kände att jag behövde prestera runt. Jag kunde verkligen bara vara jag. Jag kunde ligga och gråta i soffan om jag behövde det. Jag kunde sitta tyst runt matbordet. Och jag kunde också prata om saker jag behövde ventilera. Det har varit så värdefullt att inte vara själv i det. Men i takt med att jag har gjort det, jag tränade, jag tog hand om mig själv, så började jag sakta hitta tillbaka till mig själv. Alltså det har inte varit enkelt. Det var verkligen highs and lows i dagar då man känner att man börjar hitta tillbaka till vem man faktiskt vet att man är. Och sen var det dagar där det var som att jag inte gjort någon utveckling alls, där allt bara var mörkt igen. Jag har haft en bra dag. Jag är väldigt nöjd med den här dagen. För att jag har liksom haft en bra känsla i magen. Och jag är väldigt tacksam för er. Och tack för att ni orkar med mig. Och att ni orkar vänta in mig när jag inte är på topp. För ni skriver så fina saker till mig i DM. Och jag läser allting. Och ni är faktiskt det bästa jag vet. Så länge du tar hand om dig själv och jobbar på att älska dig själv, så är du på rätt spår. Jag lovar. Även om det känns som att du är verkligen att du bara står och stampar, så lovar jag att det kommer att bli bättre. Och sen kommer våren. Och jag börjar få upp liksom det här pirret. Jag går från att vara hjärtekrossad till att tycka att saker känns spännande. Jag går på dejt. Jag bjuder hem mina vänner till min fina lägenhet. Kommer i ordning med min terrass. Bara en sån sak. Min drömterrass som jag till slut fick klart. Och den blev så fin. Alltså min drömlägenhet med min drömterrass. Jag är så sålt från min terrass. Sen hörni, sen kommer sommaren. Och då är det hot girl summer för hela slanten. Nej men alltså den här sommaren har varit helt sinnessjuk. Jag har rest och festat och skrattat och mått så bra att det var så många gånger som jag kan inte räkna på fingrarna hur många gånger jag har liksom stannat upp och brustit ut i glädjetårar för att jag trodde aldrig att jag skulle få må så bra. Och jag åkte till Kroatien med mina bästa vänner. Vi bodde på en segelbåt i en vecka och firade mig som fyllde 25.
Jag minns hur jag satt längst upp på båten och hade musik i öronen och tittade ut över mina vänner som skrattade och dansade och lekte. Och jag bara grät och grät och grät för jag var så tacksam. Jag var äntligen närvarande för att se allting som är så fantastiskt som är mitt liv. Men den här sommaren var stökig och väldigt kul men intensiv. Det var Marbella, Ibiza, Kroatien, Mykonos, Marbella igen. Alltså det var kul men wow, vad mycket intryck. Jag har så mycket intryck från den här sommaren att det går liksom inte. Jag vet inte var jag ska börja helt ärligt. Men jag har haft så kul. Kom jag hem till Stockholm till min lägenhet och tog med mig alla intryck jag samlat på mig under sommaren och kom liksom in i en bra rutin. Jag började träna hemma med min PT. Jag spenderade massa tid med vänner och så gjorde allt som gör höst till min favoritårstid. Rutiner, må bra igen, jag började hitta tillbaka mitt sug för att jobba, min kreativitet. Jag kände att min hjärna var inte lika dimmig som den varit tidigare. Jag har varit kär, jättekär. Jag har jobbat massa och det känns kul att jag hittade tillbaka till det efter året som var. Jag fick öppna min egna A-design-butik. Hon har mat från Norge. Det är det sjukaste jag var med om. Jag har släppt flera designs. Jag har släppt min sista kollektion för guldfynd. Jag har spenderat tid med min familj och det är också någonting som jag i och med det här året blivit så mycket mer uppmärksam till hur tacksam jag är för min familj, för mina vänner men verkligen för min familj som är det bästa jag har och som har varit sån stöd att jag tror inte jag hade överlevt det här året utan dem. Hur de har åkt upp till Stockholm från Göteborg för att få upp mig ur sängen och laga mat till mig och trösta mig och hjälpt mig att få mitt liv att gå runt. Vet inte vad jag hade gjort utan min familj. Helt seriöst. Nu är vi i december. Sista december och jag fick äntligen göra det jag drömt om och pratat om så länge. Jag är i Costa Rica och har varit här i en månad. Ska vara här i flera månader till för att surfa och leva mitt bästa liv och fortsätta jobba på mitt självkoncept och att älska mig själv och att älska mitt liv. För att det är helt fantastiskt och jag är så glad över att vara här för att uppleva det. Det är helt sjukt vad mycket som hinner hända på ett år. Och jag vill verkligen att ni ska, alla som ser det här, ta med er i nästa år. Hur viktigt det är, alltså prio 1 nästa år. Alla våras nyårslöfte ska vara att älska oss själva. För resten löser sig. Och hörni, det blir bättre. Det blir verkligen det. Jag lovar. Och jag är så stolt över mig själv. Jag är så stolt över er. Och jag älskar er och tack för det här året. Sjukt år vi har haft. Riktigt sjukt år. Jag älskar er.